Hej hej, då var det dags för konstruktion igen. Idag ska jag prata om någonting som heter nedböjning, som är ett nytt begrepp för oss. Det är så att om man belastar en balk så påverkas den på lite olika sätt. Bland annat så böjs den ner. Det blir som en liten båge så här, balken, man har en last på mitten. Och det är så att så länge spänningen i balken inte blir för stor så att den går över sträckgränsen så går balken tillbaka till sin ursprungliga form när den inte belastas längre. Jag ska visa två stycken elementarfall nu. Och elementarfall kan man säga att det är som två ett elementarfall är som ett grundfall som man kan utgå ifrån när man ska göra andra beräkningar. Och det första elementarfallet tänkte jag visa, det är för utbredd last. Så en balk med en utbredd last på. Jag har längden L här. Nedböjningen som blir på den här. Den kommer se ut så här ungefär. Nu överdriver jag ju väldigt här när jag ritar ut det för att det ska synas. Den största nedböjningen blir på mitten här. Och nedböjningen kallar vi för lilla delta. Som står för nedböjningen då. Nu kan man härleda en formel för delta. Det ska vi inte göra. Den finns att slå upp i formelsamlingen. Och den ser ut så här. Delta, alltså nedböjningen, är 5q l upphöjt till 3 dividerat med 384, så elasticitetsmodulen gånger tröghetsmomentet i. Så, det andra elementarfallet jag tänkte visa, det är för punktlast. Vi har en balk, vi har en punktlast precis på mitten. Det ser vi eftersom jag skrivit L halva här på båda sidorna. Så måste det vara precis i mitten. Nedböjningen ser ut så. Störst på mitten här, precis där kraften är. Och i det här fallet så kallar vi den för delta F. Alltså nedböjningen precis under kraften. Och ett uttryck för den. Delta F är F. Gånger L upphöjt till 3 dividerat med 48 E gånger I. Om man tittar på de här två uttrycken så ser man att de är snarlika. Här har vi Q som är utbredd lasten. Här har vi istället F som är punktlast. Annars är det samma storheter som är med. Det som skiljer är den faktor som står framför här. Båda de här finns i formelsamlingen. Sidan 18. Kan ni hitta dem? Nu tänkte jag visa ett exempel på detta. Beräkna maximala nedböjningen för den här balken. Vi har en balk med utbredd last på. Lasten är lilla Q 15-20 Nm per meter. Materialet är stål 13-12-00. Profilen är en I360-profil och den är belastad i den här riktningen som jag har ritat där. Ja, då ska vi se. Då skriver jag sökt här. Det är ju delta. Och kan vi rita ut det i figuren så vi vet vad det är. Nedböjning så. Störst utböjning har vi på mitten här. Det kallar vi för delta. Lösningen på detta. Jo, det här var ju ett av elementarfallen som jag visade förut. Så den har vi här. 5q l upp till 3 dividerat med 384 e gånger i. Ska vi försöka plocka fram så att vi har alla storheterna vi har här. Ska vi givet. Första vi vet det är belastningen, lilla q. 15 kN per meter. Istället vill vi ha stora Q eftersom det är den som är i formen. Och den får vi när vi multiplicerar Q gånger den totala längden. Alltså 15 gånger 4 lika med 60 kN. Eller 60 000 Newton som är den enheten som vi vill använda. Det var vår belastning. Sen har vi längden 4 meter. Men vi vill jobba i millimeter så vi gör om det med en gång. Sen har vi elasticitetsmodulen E.
Där slår vi upp i formelsamlingen. Då får vi ta vårt stål här, 1312. Och slå upp det. Och då får vi att det är 210 kilonewton per kvadratmillimeter. Då tar jag och skriver om det till rätt enhet här. Gör om det till newton. Och det här hittar jag då i formelsamlingen. Sidan 43. Vad jag hittar där. Sen behöver vi ha tröghetsmomentet också. För den här balken i 360. Även det kan slå upp i formelsamlingen. Och då får jag till 19610 centimeter 4. Det är inte den enheten vi vill ha. Och så ser vi att eftersom det är centimeter upp till 4 ska vi gå till millimeter upp till 4 istället. Så får vi lägga på 4 stycken nollor eftersom det är 4 där uppe. 1, 9, 6, 1, 0, 1, 2, 3, 4 stycken nollor. Ritar jag lite här. Jag ritar, skriver lite. Millimeter 4. Och detta hittar jag då i formelsamlingen sidan 36. Det var allt jag behövde till min formel. Så får jag sätta in det här då. Delta är lika med 5q gånger l upp till 3 dividerat med 384 ei. 5 gånger 60 000 gånger 4 000 upp till 3 dividerat med 384 som är konstanten så gånger elasticitetsmodulen. Och sen går vårt tröghetsmomentet. Så. Det hade vi alltihopa. Då får man plocka fram miniräknaren och slå in detta. Då får man tänka på att man måste sätta parentes här nere. När man slår in det. För att det ska bli korrekt. Och efter att slått det här så får jag det 1,2 millimeter. Som är vårt svar. Och då ser vi att vi hade en balk som var 4 meter lång. Vi får en nedböjning här på mitten som är 1,2 mm. Så det är väldigt, väldigt lite nedböjning. Nu ska man vara medveten om att den här bilden är ju, har ju verkligen överdrivet det, vad nedböjningen blir. Det var allt för idag. Hej då!